Det tatt av. Jolla gris. Pig, duh. Fan, dratt ut kelerina snart. Men där, du... Helvete vad pigga han var. Det här kan vara stora det här. Eller så är det en öring. Eller så är det en öring. Regnbågar. Helt silverblanke. Vad sa du att du hade gjort för det? Jag brukar inte nolla. Ja. Är stor eller? Förbannat jävla läst på livet. Ja nu Benke, nu, vad har du för tips och råd att ge oss här när man kommer ner till stranden så här? Vadå? Ja, vad har du för tips och råd att ge oss? Vad ska man sätta på för fluga? Ja, men han skedde ju fylla. Ja, jag ser det är Baltags bokfullaste person.
Åh! Oj, jävlar! Fisk! Nu var det! Jävlar! Så simmar väg med det här. Upp! Kontakt! Jag tappar den. Jag tappar den. Nej! Stopp! Nej!